Jag heter Jeremy Boys, nummer 23, och snart är jag 500 matcher i Team Rico. Ja, då sitter vi här med Jeremy Boys. Hur är läget? Nej, det är bra. Hänt mycket här nu i livet med barn och mycket hockey och sådär, så att det har varit full fart, men ja, jag ska väl inte klaga. Det har varit väldigt bra och väldigt kul hittills, så att se fram emot resten av året här. Hur har det gått att få barn så här mitt under säsongen? Nej, men jag tycker det har gått bra. Det är såklart lite stressigt när man är iväg på matcher och så där, och försöka planera så att allt ska gå ihop, och man vill ju vara med så mycket som möjligt också på isen och inte missa för mycket, men ja, jag tycker det gick bra. Vi är ju här i din fina lägenhet här i Sundsvall. Hur trivs du här omkring? Nej, men jag trivs jättebra. Det har jag gjort sedan dag ett, sedan jag flyttade upp hit ute i Tallnäs, Timrå, och det är väl samma sak nu. Jag trivs jättebra i Timrå och Sundsvall, och mycket vänner inne i hockeyn och utanför hockeyn, så att det är skönt att vara med och inte bara bli hockey hela tiden, utan att man har andra vänner inom andra områden, så att man inte behöver prata hockey hela tiden. Men jag trivs oerhört bra, och det är väl därför man har blivit kvar här så länge. Tycker väl det är någonstans väldigt viktigt för mig att, alltså, man älskar att spela hockey, och det är det man ska göra, det är det jag vill göra. Men jag tror det är viktigt också att man liksom trivs utanför hockey. Man är på hockeyarenan, vad är man, 3-4 timmar om dagen kanske. Och sen är det ett par dagar kvar, eller timmar kvar på dygnet, så att säga. Så att det är väl alltid bra om man trivs utanför isen också. Men har du några lagkamrater så som bor i närheten som stökar i huset bredvid, eller är det långt till nästa? Nej, här är det rätt lugnt faktiskt. Det blir väl att man åker iväg. Det är väl många som bor borta i hamnen, så om man är sällskapssjuk så är det bara att åka bort dit och knacka på någon dörr, så är det väl någon som öppna. Men ja, här har det varit rätt så lugnt nu den senaste tiden, så det är rätt så skönt. Vem är det du knackar på när du är sällskapssjuk då? Vem är först att knacka på? Ja, det blir väl Jonte Karlsson, brukar vi umgås mycket med. Jonte Dahlén är där borta också, Hardegård, och ja, det är en liten maffia där borta, så att man får passa sig när man är där, men ja, det är alltid trevligt att vara där borta. Ja, vi kan ju kolla lite i lägenheten. Ja, här är vardagsrummet. Där ligger min lilla dotter Ellie. Det är väl här man spenderar mest tid faktiskt. Mycket kolla Netflix och sånt där i soffan, så att det blir mycket avslappning här inne. Sen så vi kollar väldigt mycket serier och sådär, och försöker väl, det blir en del, vad säger man? Ja, binge-watching. Ja, det blir mycket kolla serier faktiskt, men också en del sport. Mest på helgerna blir det mycket fotboll och hockey och allt det där. Här, ja, min garderob, det är lite kaos där tror jag. Det är inte så mycket att se. Det är lite fullt med kläder, massa timmer och tröjor nere. Ska vi försöka hänga upp dem någon gång när man får en större lägenhet som man kan, eller ett hus, vad den blir, så man kan hänga upp det man kollar på genom alla år. Man har ju samlat ihop ett par tröjor. Ja, men vi kan gå vidare. Kan inte ta sovrum. Hyfsat stort sovrum ändå. Så har vi fått barnsängen här också. Hon har inte sovit i den än, men förhoppningsvis snart. TV här också, om det blir någon serie eller något sånt där man är riktigt lat och vill ligga i sängen, så är det jättebra tycker jag. Ja, det var det. Se. Badrum här, nyrenoverat, det är rätt skönt tycker jag. Ja, så det är det. Ska vi gå tillbaka till köket, så har vi gjort hela toren.
Nu är jag i Tallnäs, här Strålvägen. Det var här allting började. Det var hit jag flyttade när jag var 16 år. Så ja, det var en spännande tid i livet. Man såg ju fram emot det samtidigt som man var väldigt nervös, skulle jag väl säga. Väldigt blyg i början och sådär. Man kände ju ingen, så att, det var ju klart att man var lite nervös och sådär. Men det slutade med att det var väl, skulle jag väl säga, en toppen tid i livet. De där 2-3 åren jag bodde här, det var ja, helt fantastiskt. Och vänner för livet fick man och vi hade väldigt kul. Så att, ja, vi ska väl kika lite vart man bodde. Det är väl inte jättemycket som händer här, utan man hängde väl hos varandra bara. Alla bodde i samma trapphus, så att det var ju öppna dörrar och man sprang emellan och käkade middag och kollade film och spelade kort. Det var väl det man gjorde. Så att ja, vi hittade alltid någonting att hitta på och som jag sa förut så var det ju, ja, det var väldigt kul faktiskt. Det var perfekt så här faktiskt också att bo. Just att man har alla i närheten och aldrig känna sig ensam. Och sen så fick jag alla göra det man ville, liksom hockey på i stort sett heltid. Det var ju bara skola och hockey. Och, så man hade ju väldigt nära till allting. Då tog det att gå till skolan kanske en kvart och till ishallen 10 minuter. Så det var här, Strålvägen 27. Porten rakt upp här bodde jag. Jag tror jag inte har varit där sedan jag flyttade härifrån. Så att, ja, som sagt, det var här det hände. Så var det många lägenheter. 6 lägenheter, 6 hockeyspelare. Det var en gubbe, jag vet inte om han bor kvar, men han hade alltid bott här. Och han tyckte mest bara var kul att det hände något i huset, så att inga klagomål från han faktiskt, så att det var bra. Men ja, annars så var det väl här vi hängde mest och bara lärt sig runt. Hade väl lite grillkvällar här ibland om någon hade fått en grill och sådär. Annars kände man inte så mycket. Det blev bra den 92-orna började ta körkort så man kunde få lite skjuts och då kunde vi börja åka in till stan och göra, hänga lite där och bovla och käka på Bite Line och sådana där grejer, men fram tills dess var det väl mest här vi hängde. Samtidigt så jag tyckte det var perfekt. Jag som var från Stockholm liksom, det var mycket bara ta sig till träning, liksom tåg, buss till träning, skola. Det var ju mycket fläng där liksom och kom man hit och ja, det var ju liksom bara bäddat för att perfekt uppsättning, att bara kunna gå till hallen när man vill, vara på hallen hur länge man vill, behöver inte passa någon tid eller något, utan man kunde vara där och träna extra, eller om man bara ville vara och hänga med polarna på hallen så kunde man göra det och så kunde man ta sig hem sen. Så att jag tyckte bara det var bra för mig, att kunna känna att man inte behövde passa tider utan bara kunde köra sitt egna race lite och så det, ja. Det tycker jag är riktigt bra här och sen blir det ju förhoppningsvis att folk som flyttar hit, att det är ju jättebra att man får bo liksom tillsammans, för man är ju väldigt ung och kanske, man kanske tror sig kunna tvätta och sådär och laga mat, men sen man märker ju det så fort att ja, man kanske inte tycker det är jättekul, eller att det gäller ju att liksom planera, så att det var sånt man fick lära sig, men att det hjälper ju också att ha liksom andra vänner och som går igenom samma sak, och det blir väldigt bra på så sätt när man bor tillsammans. Jag vet inte hur det är andra klubbar, men ja, jag tycker det är riktigt bra faktiskt här. Men när var det du flyttade till Tallnäs här egentligen? Ja, då är första året i gymnasiet. Så jag var 16 år när jag flyttade hit. Jag hade aldrig tanken egentligen från början att jag skulle flytta hit. Utan man får ju söka sina hockeygym. Samma sak som man söker en kurs liksom, om man vill plugga någonstans. Så
de flesta spelarna som vill någonstans inom hockey vill ju komma till de här elitprogrammen, så att det kallas kanske i Sverige. Och det är de här SHL-lagen, och det börjar bli mycket allsvenska lag också som har det. Och jag var väl inte riktigt nöjd med dem jag hade kommit in på nere i Stockholm. Jag ville flytta iväg, och på något höger så skickade jag iväg ett mejl till Timrå och kolla om man fick provspela. Och det fick jag. Sen så, efter mycket om och men, så blev det bättre. Vi skulle på turnering med Huddinge i Modo Cup, och då kunde de kolla på mig där istället då. Och efter det så fick jag ett ja, att ja, jag är välkommen hit och börja spela här, och då tog jag chansen direkt. Och det, när jag ser efter nu, så var det ju det bästa jag gjorde att skicka iväg det mejlet. Så att jag trodde inte att jag skulle stå här nu efter så många år fortfarande, men jag är oerhört glad och tacksam att det föll så väl ut. Men sen kom jag hit, och ja, morsan hjälpte mig flytta upp, och hon var här på dagar och fick mig ordning, var på Kia och allting, och köpte upp en hel lägenhet. Och jag tror jag satt den där lägenheten i 2 dagar utan att prata med någon, förutom att ringa morsan typ. Så att, det var inte jättekul där i början. Men sen kom jag ihåg att grannen bredvid kom och knackade på. De hade väl sett att jag hade varit och lurkat här runt i huset, och kom och frågade om jag ville spela kort. Och sen den dagen så rullade det bara på. Sen gick allt det rätt så fort liksom, och hockey gick bra, och allt omkring som jag har sagt innan var jättebra. Så att ja, det var händelserikt år där första året, men väldigt roligt. Ja, det var väl lite lugnare. Alla var väl trevliga sådär. Alltså det är någonting jag tar med mig nu fortfarande, att det, om man jämför, det är lite lugnare. Men sen tycker jag alla människor man träffar är liksom trevlig och glad, och man får bra energi för det mesta. Och även inom hockeyn, när man var yngre i Stockholm, så var det liksom, det var en tuff kultur. Det fanns ju liksom bloggar från när vi var 13-12 år om vem som var bäst i Stockholm. Och jag bar med mig det upp hit. För att ta mig vidare för mig själv liksom. Men det var samtidigt väldigt skönt att bara få vara. Jag tror det är det som gjorde att jag utvecklades mer. Att inte börja tänka så mycket på sånt annat, utan bara spela och kul. Och ja, kriga på med sina lagkamrater och göra det tillsammans. Så att det är väl därför jag trivs också väldigt bra här. Att det är en familjär klubb på något sätt, med allt från liksom tränare, massörer, materialare, kansli till fansen. Så någonstans så känns det som att man liksom, när man är ute på plan, så är det ändå att man känns som att man känner de flesta där ute på läktaren. Och jag tror inte alla kan säga så i andra klubbar, utan det är ändå en fin känsla att ha. Och det gör väl att man krigar på lite extra också. Man fick väl lära sig liksom, första matchen mot Modo fick jag lära mig att man ska inte gilla Modo. Och det hänger ju med liksom. Varje Modo-match är ju, det är ett krig. Och det fick man lära sig direkt när man flyttade hit, att ja, men vänta tills vi möter Modo och sådana grejer. Och så det byggdes upp hela tiden, och sen har man ju haft sina krig från junioråldern med J18, J20, man har mött dem och så har jag hängt med till A-laget, och all sån där känsla har ju såklart bidragit till vad man är nu. Men sen som du säger, alltså, att man har varit här länge gör ju att man brinner för klubben, och det här är ju mitt hem. Så ser jag det, som att det är hemma för mig just nu, och då vill man alltid göra sig lite extra.
Men du har ju spelat i Timrå nu i 10 år ungefär. Hur känns det att spela i Timrå idag? Det är samma känsla ändå på något sätt. Man har väl byggt upp ännu mer hjärta för klubben och bryr sig lite mer för varje år. Så det känns bra, men det är stor stolthet att man får med alla år också. Men just nu känns det, klubben är på något sätt hela tiden på väg uppåt. På något sätt känns som att det vi började för ett par år sedan och började från grunden lite med mycket spelare härifrån och yngre och sådär. Det började bära frukt och det började redan när vi gick upp, men det känns inte som att vi har tappat farten. Fast vi åkte ner nu förra året så känns det som att det är en bra energi i klubben genom hela föreningen. Och det gör det ju så mycket roligare också att spela när man känner att det är något bra på gång hela tiden och man blir inspirerad. Det känns inte som någon mening att spela någon annanstans bara för att. Liksom, att om jag har det bra här och trivs här och liksom brinner för det, då känns som jag min mening med att spela hockey också. Att man måste ändå någonstans också ha någonting man känner för. Och det är väl därför jag blivit kvar. Din 500:e match närmar sig ju. Hur går tankarna kring det? Det känns oerhört kul. När jag flyttade hit så hade jag väl ingen tanke på det, att det skulle bli så många matcher och så många minnen. Men nu börjar det närma sig och det känns oerhört kul att man från att flytta hit när man var 16. Och största målet där då var väl att kanske få göra någon match i A-laget. Det var ju det man siktade mot, och att det skulle bli 500, det känns som en stor punkt i hockeykarriären att klara det. Och just i samma klubb också känns oerhört kul och stolt över. Det bästa är ju såklart när vi gick upp här för 2 år sedan. Oerhört känsla, och det är väl någonting man kanske när man lägger av sen kommer verkligen kolla tillbaks på. Men hela det året var en fantastisk tid. Det var ett grymt gäng och man hela tiden hade den här känslan att det kanske kan bli något bra av det här. Och sen att man verkligen gick ut och gjorde det också. Det var väldigt coolt att få vara med om. Kul bara att få se allihopa runt hela föreningen. Hur mycket det påverkar. Och, ja, det är väl det bästa minnet. Har det funnits jobbiga stunder för dig personligen under de här 10 åren? Just med hockeyn? Så är det väl alltid. Lagmässigt var det såklart när man åkte ner. Nu har jag åkt ner 2 gånger och hört med om. Och det är aldrig kul. Så det är någonting man liksom helst vill glömma någonstans. Men man har ju varit med om det och det är väl en erfarenhet i sig. Men det är ju aldrig kul. Men sen är det ju också, alltså, hockey är som livet. Alltså, det går upp och ner och det är inte jättekul hela tiden och så där, utan man har sina tuffa stunder och så där. Men någonstans så känns det som att jag lyckas komma ut ur det hela tiden, och det kommer alltid vara så genom min karriär. Och man försöker jobba på allting hela tiden, men något så där tufft personligt, ja. Det är väl alltid, jag är inte så komplicerad av mig, så det är väl, tycker väl oftast det är rätt så bra. Men som sagt, de här 2 nederlagen jag åkte ur, det är väl någonting som tär på en. Men samtidigt, det är nya tider nu och livet fortgår, och det känns som vi har något bra här i klubben just nu. Så att det är bara att fortsätta gasa som jag alltid försöker göra, och så får vi se vart det tar vägen.
några sekunder kvar på utvisningen. Berglund. Jeremy Boys. Öppet skottläge och det är 3-0 för Timrå. Stort grattis på jag. Inte riktigt som pappa har gjort för förtjänare här, men de har så haft bra agenter och grattis på jag till 500 matcher. Det var kul att få spela norrut av dem med dig. En bra lagkompis och ta allt i laget i första hand. Fortsätt med det så hoppas jag på att det blir många fler matcher. Jag är med en mycket god vän till mig som hjälpt mig genom min karriär och jättekul tillsammans. Jag väljer att hylla den underbara personen här som har ett mycket gott hjärta och tar hand om allt och alla hela tiden. Så att, jag är stolt att få vara vän med honom.